Så vi har Leos lek, bus och äventyr framför oss. Men grabbar, det här är ett prank, så vi ska typ... Vi ska kolla på det här. Oh my god, vi har blivit inlåsta. We're gonna do a photo shoot. Tjena på er, välkomna tillbaka till min YouTube-kanal. Idag kommer det hända lite grejer. Det är så att jag och några YouTubers ska på staycation, heter det. Det är så här semester, eller hemmester kan man kalla det för. Det är när man typ inte har råd att åka utomlands och ha semester och man väljer att ha det istället i sitt hemland. Och då tänker jag och några YouTubers göra olika aktiviteter här i Stockholm för att visa vad man kan göra liksom när man har tråkigt eller när man inte kan åka på semester och vill göra något kul. Så vi är fem, vi är fem, sex YouTubers och varje YouTuber har valt en varsin aktivitet att liksom genomföra. Vi börjar med min aktivitet. Så jag ska inte riktigt berätta vad det är, men ni kommer få se nu i vloggen vad det är. Och så kommer vi som sagt göra en varsin aktivitet under hela dagen. Så det här kommer bli fett kul, jag hoppas ni är taggade. Och lämna gärna en like om ni är också taggade på den här videon. Så ska jag nu gå och möta upp alla YouTubers. Nu har jag träffat gänget, jag ska låtsas som att jag inte har träffat dem. What's up gänget, what's up? Hey! Är det bra nu eller? Ja det är bra. Tjo, what's up? Vi har hälsat, men vi hälsar igen. Tjo, what's up Robert? God morgon! Oj, vad händer? Jag kollade dig så här, viewfindern. What's up Martin? Har du bra med dig? Oj, oj, oj. Kosta grej! Jag kan knappt lägga den. Tjena Daniel! Tjena igen, tredje gången gilt. Okej, eftersom första aktiviteten är min så, så kan jag berätta vad det är. Vi ska köra Butterflight till att börja med. Och Butterflight ligger precis vid Leos lekland. Så jag tänker så här pranka dem och säga att vi ska till Leos lekland och se hur de reagerar liksom. Okej grabbar, ni säger att ni ska åka mot Leos lekland i Bromma. Leos lekland? Leos lekland, ja. Det är den första. Ja men säg att ni ska åka dit. Jaha, men vi ska inte dit. Men säg bara att ni ska åka dit. Okej, vi ska upp till Leos lekland på Leos lekland. För vi ska dela upp oss i två olika taxis, så jag var tvungen att säga. Va? Eller vadå, ska vi till Leos lekland? Ja, vi ska dit. Va? Ja. Jaha, ja men det var det så. Är det aktivitet där? Ja. Ja, shit. Är du seriös? Ja. Så fett nice. Jag vet. Jävlar kul. Ja, det blir. Vi kommer vara de äldsta där. Alltså, vi får se. Jag kommer vara lika kort som alla andra, men det är jag vill vara lika kort som alla andra. By the way, vi ska ta taxijakt nu dit för att de sponsrar oss, de är tunga. Kostik, vad känner du inför Leos lekland? Vet du vad jag känner? Att jag kommer vara lika kort som alla där, alltså, men annars så ser vi ut som att typ 30. Leos lekland, what's up? Martin, är du taggad på Leos lekland? Jävla family play lab. Oj, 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 oj. Jag glömde säga vilka YouTubers vi är. Det är alltså Kostik här ju. Vart har vi dig? Vänta, ja, där. Vi har Martin Arvebro, what's up? Vänta, Martin, vad heter kanalen igen? Swedish Lad. Just det, Swedish Lad. Och så har vi Jonathan som filmar åt Kostik. Fett nice. Och så har vi Vlogg Robert som vloggar varje dag till 5 dagar om året. Och så har vi Olle Öberg, Stockholm Panda, WhatsApp. Och grabbar, börja filma nu, jag ska berätta en grej. Så vi har Leos lek, bus och äventyr framför oss. Men grabbar, det här är ett prank, så vi ska till Butterflight! Ska vi? Ja, vi ska Butterflight. Det roliga så, jag sa till Martin såhär, i taxin, jag bara, du ser Bauhausbyggnaden där, ja. Där är Butterflight. Oj, oj, oj. Hej, jag gjorde ju Butterflight för 2 veckor. Ofta, men det blir igen då. Ja, alltså jag var fett dålig på det, så det är bra. Det var faktiskt väldigt spontant som jag ringde Björn, han som är marknadsansvarig här på Butterflight. Och jag undrade i sista sekunden om vi kunde komma hit och flyga lite, och han bara, absolut, det är bara komma liksom. Jag har ju varit här förut, så ni kanske minns mina gamla vloggar när jag var här på Butterflight. Så nu är vi här, det här ska bli fett. Jag tänkte kolla vilka jag körde Butterflight förut. Inte jag. Alltså jag körde för 2 veckor sedan, men jag kommer vara sämst tror jag. Så du har kört, inte du? Jag har inte kört, du. Jag vill säga att jag inte kört. Jag har kört. Martin, du har inte kört? Nej. Har du kört? Du har kört här. Bästa. Då har vi 3 personer som har kört och 3 personer som inte har kört, så det här blir fett nice. Är du taggad Kostik? Eller tror du att man... Nej, inte riktigt. Jo, folk har dött här alltså. Det var en som dog förra veckan. Eller hur? Visst var det en som dog förra veckan? Det är livsfarligt. Jag blev fan lite rädd. Jag vet inte vad jag säger. Wow! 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 What the fuck alltså? Hej! Jävlar vad jag ser ut. Ja, what's up? Nu har jag dräkten på mig. Jag är redo för Butterflight. Så vi kör helt enkelt igång. Är du nervös? Wow!
Vi har precis sen ett hårt liv härifrån och där. Men jag tror att det kommer gå bra alltså, verkligen. Robin, hur känns det? Varmt. Varmt. Jag har hört typ ingenting. Martin, är du redo? Ja, jag är redo. Nice. Det känns som det kommer göra ont i min kuk alltså. Och så var vi klara, fy fan vad nice det var, vad tycker du? Vad känner du? Alltså, wow! Oh my god! Fett kul! Alltså, shit vad kul det var. Som jag alltid säger, rekommenderar bara Buddyfly som fan. För att vågen inte köra så här fallskärmshoppning typ. Då rekommenderar jag verkligen det här, för att det är inte lika liksom läskigt. Men man får samma känsla. Så tack så jättemycket till Buddyfly, det var fett nice. Helvete vad det är så ställd. Oh my god alltså. Jag har inga byxor på mig så jag vet av det här. Det var min tur att vlogga här, what's up alla vloggljus, man måste vänta på sin tur. Men i alla fall, nästa youtuber är vlogg-Robban som vloggar 365 dagar om året, what's up. Det är hans tur att ha en aktivitet nu som han ska bjuda oss på eller någonting, jag vet inte. Men det ligger ungefär vid Eriksdalsbadet, så vi ska dit och så syns vi där. Och då var vi framme vid nästa aktivitet och jag råkar se den från bilen och det är Escape Room! Yeah! Jag går bilden på, nu går vi. Gör vi. Bra, ni måste bilda kö. Så alla kan hålla mig, eller jag menar. Så! Oh my god, du... What's up? Vi måste rädda Robert. Okej, jag ska inte filma så mycket mer för det kommer bli spoilers. Men jävlar, det här är fan sjukt rum. Hej Robert, vad gör du? Han har blivit fast. Oh my god, alltså. Kan ni komma ut dig? Robert, vi måste hjälpa dig! Jag ska kolla på det här. Oh my god, ah, clickbait. Ja, jag svär, clickbait. Vi har blivit inlåsta. Martin dör för vår skull alltså, vi ska kedja fast honom. Fett bra styrt alltså. Så! Jag tror bara vi klarar det. Oh my god! Oh my god! Oh my god! Så, bye bye. Var Martin inlåst? Alltså, Martin! Martin! Alltså, har han svimmat på riktigt eller? Martin, du driver! Ja. Vi är döda, 15 sekunder kvar, vi är döda. Vi är döda. Jag är inte fucking gift alltså. Vi är döda. Grabbar, vi är döda. Failed, vi dog. Ja, men vi får köra. Vi dog. Tack för er. Tjena. Bra kämpat. Tack så mycket. Vad var det vi skulle göra? Ja, vi hade sista grejen kvar innan vi, alltså, sista grejen. Fan, det var ändå bra jobbat. Det var fett intressant. Det var superkul. Vad mycket trevligt att ha det här. Detsamma, ha det så bra. Hejdå. Oj, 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 vad kul det här var. Wow, alltså. Jag rekommenderar verkligen Exit Games Stockholm. Det är bara att söka in på deras... Det kommer finnas en länk i beskrivningen så ni kan kolla in och klicka in där om ni vill besöka det, för det var fett kul. Så jag applåderar för Robert för att han löste bra grej alltså. Eller är det bara jag som applåderar? Nu blir det jävligt cringe. Fan alltså, nu jag fortsätter, den ska du ha alltså. Så nu har vi käkat och vi har precis landat för nästa aktivitet som Martin håller i. Martin, vad ska vi göra då? Vi ska hitåt, vi får se vad det blir. Jag tror, vet du vad det är? Ja, just det. Jag vågar inte! Ja, men säg! Okej, jag tror jag kan säga till er. Jag tror på mig. Jag tror att det är jetski. Oh my god. Ja. Men jag vill inte säga det så här. All right, we're here today because we're gonna do a photo shoot. All right. Sätt man ska vara på. Alltså typ, aj, glad. Så alla kommer man kommer få vara sen åt gången. Så vi ska alltså bete oss på olika sätt och vi har fått kort nu. Så jag ska vara sneakig, listig på fotot liksom. Super excited. Fast det är alltid så. Vad fick du? Sad listen. Det var kul, jag hörde nu vad du fick. Ja, okej, kör vi. Okej, fuck! Sådär. Där, Leonardo DiCaprio, kom igen. Bra, där. Ja, Daniel! Sådär ja, mer. Bra Daniel, sådär.
Shit, det är Oscar här alltså. Den ska du ha. Ja, hur fick du? Jag är jätteglad. Jätteglad, jag fick gråter. Ja, det där var så legit alltså. Fan, de här bilden blir kul alltså. Och så var vi klara med förortsjuren. Det var fett nice faktiskt. Det var så här chill eftersom alla blev typ trötta efter de två första aktiviteterna. Och sen matkoma på det. Så var det här perfekt. Dags allesammans för min aktivitet. Och vi ska till Kungens kurva och köra bounce. Bounce! Det är fett kul. Nej, nice. Du har det. Det är askul. Erik, har du varit där? Och så var jag framme vid bounce. Hallå, hallå där, Daniel. Hallå där. Alltså jag sov fan i taxin, så trött är jag. Wow. Här har vi varit några gånger faktiskt. Och det är inte lika mycket folk. Yes! Det brukar vara fullt här alltså. Så ja. Oj, du är grym ju. Jävlar, bra jobbat. Det var fett länge sedan jag gjorde bakåt, jag suger. All right, nu ska jag och Robert köra en liten tävling. Den som kommer snabbt nuddar väggen där borta och sen tillbaka. Färdiga! Kom igen! Ser hur det går. Kom igen! Ja, nu kör vi. Jag vann! What's up? Oh my god alltså. Wow, jag är helt svettig. Fy fan, vi körde lite dodgeball. Det var helt sjukt. Gänget, ni var grymma i dodgeball. High five. Bästa krossade. Alltså. Ni, ja, vi krossade dem. Nice. Sjukt bra. Bra jobbat. Du är ett monster, mamma. Tyvärr förlorade ni alltså. Ja, som sagt var. Ska inte säga bra jobbat. Tumme upp för Daniels laser sight. Det var det sjukaste jag sett alltså. Nej, men ni var också grymma. Jag måste ha en bild med också. Ja då, jag jobbar bara. Det var inte du bra. Jobbar här så du räknas inte. Ja. Oh my god. Jag sov innan och nu har jag värsta energin. Wow! Så där. Fett nice alltså. Wow! Nu är vi klara på. Nej, vi är klara nu på bounce eller? Alltså. Nej, är vi det? Ja, det är vi. Ja, så och så vi, det är sista aktiviteten för idag och det är Olas aktivitet. Ola, vad ska vi göra? Nej, det är sent. Ja, det är hemlig aktivitet så vi ses vid aktiviteten. WhatsApp. Nu ska Ola berätta vad som händer. Okay. Nu är det min aktivitet som är lite mer chill kan man säga. Okay. Efter alla de här aktiviteterna så vill man ju ta det lugnt liksom. Så jag fixar, jag känner dem på Stockholm under stjärnorna heter det. Okay. Och det är en sån här rooftop-bar. Oh. Och där kommer det vara så här filmvisning. Va? Om vi hinner i tid. Och så kommer vi dricka så här alkohol, milkshake. Wow! Chicken donuts, yeah, och chill. Damn boys! Nice. Vad säger vi om det alltså? Jag vet inte om ni hörde men vi ska i alla fall till ett tak. Jag tror det heter tak. Heter det tak? Ja, och det är så här, man kan se stjärnor och grejer och sen ska vi kolla på film och typ dricka milkshake. Så fett nice alltså, efter allt det här som jag har gjort, fett nice. Så vi ses där borta. Och sen ska vi kolla på film och typ dricka milkshake. Så fett nice alltså, efter allt det här som jag har gjort, fett nice. Så vi ses där borta. Dags för oss att vara VIP. Vi kör där borta, men vi får komma in så här. Vi får komma in utan kö, så det är så här VIP, fett nice. Ibland är det nice att vara en YouTuber faktiskt. Då slipper man kö. Oh my god, här uppe alltså, det är fett nice utsikt. Oj, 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 vilken jävla utsikt alltså. Damn, det är Pride-parad här. Det är Pride-parad här. Alltså, vi har fått så här milkshakes, vi har fått så här munkar, vi har fått så här någon box med någonting, ingen aning vad det är. Men vi smakar på milkshaken. Ska vi smaka? Skål. Ja, skål. Oh my god, dude. Wow. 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 Holy shit. Oh my god, vad god. Vi gör på ett taget, vi ska kolla på någon film. Där är skärmen. Så vi ska bara chilla, kolla på film och... Ja, svär. Och bara, jag vet, njuta av den här dagen. Så jag uppdaterar er sen. Så där.
där och då var filmen slut och den hette Lost in Translation. Den var ganska bra fan, det handlar om typ kärlek, förbjuden kärlek typ. Fett bra, så nu är vi på väg ner, vi får se vad som händer. Då är det typ dags att tagga hemåt och jag vill bara tacka alla som var inblandade i det här. Det var fett kul att göra det här. Och jag kommer länka allas hemsidor till alla aktiviteter. Tack så mycket. Jag kommer länka alla aktiviteter som jag har gjort idag i beskrivningen. Så om ni vill liksom besöka någonting så kan ni bara klicka på deras länk och besöka det stället som sagt. Tack grabbar. Tack. Det var kul. Det var kul. Ja, det var fett alltså. Bra styrt Daniel. Alltså, du satte ribban alltså. Bra. Bra styrt. Ja, tack så mycket, det var fett kul alltså. Fett nice. Jag får lägga så här. Tack så mycket för idag, det var fett. Det var riktigt grymt. Tack som fan. Bra styrt Daniel. Fett bra styrt. Och Johannes, var fuck kom du ifrån? Tack så mycket, tack så mycket. Johannes, var kom du ifrån? Ja, det är jag som styrde allt, jag är mastermind. Som satt bakom spakarna, du vet. Ja, men det är nice. Hur mår du? Kör. Jag mår bra. Själv? Jag mår bra. Hoppas ni mår bra idag. Välkommen till min kanal. Shoutout till Viva La Julia. Jag vill även tacka alla företag som ställde upp med liksom alla aktiviteter. Fett nice. Och jag vill även tacka Taxijakt som tog oss till alla aktiviteter. Fett awesome alltså. Fett awesome är ni. Älskar företag som är spontana och bara vill hjälpa och vet, ställa upp liksom när det behövs. Så tack så jättemycket till dem.